Hörrni, den här bilen, den ska alldeles strax få ett nytt hem. Vi sätter igång, går och ringer. Hej allihopa! Hej! Ni är både familj och grannar, visst är det så? Ja, stämmer. Vad praktiskt att bo så nära varann. Lånar ni mycket socker emellan er? Ja. Hur kom det sig att du gick med i Postkodlotteriet, Per-Ola? Ja, det kan du fråga min mor om. Per-Ola och jag gick med. Samtidigt. Ja. Det låter som att du har varit en väldigt lydig son som gör allt mamma säger. Absolut, 100%. Per-Ola, du har en lott i Postkodlotteriet, så på den lotten så kommer du idag att vinna 34 884 kronor. Grattis! Och vet du, Ann-Kristin, du har också vunnit 34 884 kronor. Mirka! Ja. Du har hela 6 lotter, så du vinner idag 209 304 kronor. Va? Oj! Ska ni fira nu? Ja, det blir. Vet ni, ni har faktiskt en anledning till att fira, för det är nämligen så här att Ann-Kristin, hon kammar också hem en Volkswagen ID4 elbil värd 607 299 kronor. Hörrni gänget, fantastiskt roligt att få prata med er. Tack så mycket, tack tillsammans. Hej då. Hej då. Hej, hej. Yeah!